Jag måste se den. Och ja, det är inte helt hundra. Vadå hundra? Vad? Men någonting har hänt. Nu? Så. Vadå nu? Så, ja, nej, men jag tror att ni får prata med henne. För att hon vill inte riktigt komma ner. Vad är det, något speciellt? Jag vet inte. Ni får prata med henne. Ska vi gå upp nu eller? Ja, ska ni med upp oss då? Jag hänger på. Mitt i Anders och Johans grillförberedelser nås vi av beskedet att något har hänt. Elin ber oss komma upp till lägenheten. Anders och Johan får stanna där nere. Tja. Hej. Hey. Kan vi komma in eller? Ja. Du var, då, Andreas sa att du ville... Har det? Ja. Det här med dejten med Anders och Johan. Mm. Ni är igång. Det... Ja. Och grillar. Ja, såg det. Det blir ingen. Det blir ingen övernattning. Jag... För att? Jag är kär i någon annan. Så... Och det säger du nu till oss. Men vad heter det? Men vem är det? Är det någon du har träffat? Det är ingen du har träffat tidigare? Det är ingen någon du har träffat tidigare? Nej, det är som jag träffar nu. Någon som är härifrån? Ja. Hur länge har det pågått då? Någon vecka. Någon vecka? Mm. Men är du säker på att det är så allvarligt då? Ja, det är jag. Det är någon helt ny som bara har dykt upp från Out of the Blue. Mm. Det är en bra kille. Vad är superblåsta någonstans. Det känns ju lite genant att han är också från Norrköping och sådär. Mm, jag vet. Men varför har du inte sagt det tidigare då? Det vet jag inte. Har du skjutit på det? Mm. Det är ju ett akut problem och det är ju killarna som står nere på gräsmattan och grillar. Du kör upp en drömmiddag. Du måste ju bara gå ner och säga det till dem. Du får gå och säga hej då till dem på något trevligt sätt. De har inte en susning, de har ju verkligen... Nej. Framförallt Johan som är beredd nu att springa och köpa potatissallad för att inte de grillade potatisen blir tillräckligt bra. Han kan tänka sig att flytta sig till Grums. Ja, det Grums. Sa jag då. Han såg fram emot att du ska... Varför säger ni sådana saker nu? När jag ska gå ner. Ska jag gå ner? Jag säger det. Vill du bara fly från det här nu? Jag går ner nu. Gör du nu? Ja. Vi kommer ner sen. Ja.